Det är dags för lite pyssel. Jag har som hjälpmedel en smarttelefon som den här, den kan vara vilken som helst. I smarttelefonen har jag färdigt konfigurerat Gmail-adress som jag också kommer till YouTube med. Och det som inte så vidare tekniskt är en papplåda. Och den här heter ifrån kopieringsrummet. Har du en pannlampa om det är ett mörkt rum så kan det vara bra att ha. Och utöver det så behöver jag inte göra mycket annat än en sax. Så vad är det som jag som lärare kan åstadkomma med de här grejerna? Det ska vi se riktigt just. Och nu ska jag starta inbandningen. Det jag kommer att berätta om nu den här gången så det är hur ABITI-systemet ser ut. Hela elektroniska studentprovet heter alltså ABITI. Och i utrymmet och då det finns en kabel mellan alla. Då du har avslutat inbandningen är det dags att ladda upp den till YouTube. Och det gör man så här. Alla smarttelefoner har appar som man kan använda. För att ladda upp till YouTube så behöver du som sagt ett konto. Och har du Gmail-konto så har du automatiskt också YouTube-konto. Här skriver jag in en rubrik och en beskrivning som man kan ändra senare. Om du använder en iPhone så går du tillväga på samma sätt. Men ikonerna kan se lite olika ut beroende på telefon. Här till höger ser du de tre vanligaste. Och alla de här har samma funktion, och det vill säga att dela bild eller video vidare till en tjänst i molnet. Då du är klar med uppladdningen går du till YouTube-sidan, väljer studion och där hittar du videohanteraren. Här är alla dina videor och du kan gå till ett enskilt klipp för att redigera det. Här går du till förbättringar och ner på sidan ser du sen prova YouTubes videoredigerare. Det du gör här är att du plockar ett videoklipp och drar det ner till editorn. Därefter så kan du zooma in eller zooma ut. Det blå handtagen du ser använder du för att justera start- och slutplaceringen. Om du vill klippa av den här biten i mitten så stannar du videon och så flyttar du den blåa markören och då du sedan trycker på saxen på den blå markören så kommer videoklippet att kapas av vid markören. Nu kan du ta bort ena biten om du så önskar. Det andra du kan göra är att du hittar en plats i videon där du klipper av och i skarven sätter du då ett annat klipp. Här har jag använt ett videoklipp för att beskriva hur switchen ser ut. Och här ändrar jag på start och slut platsen. Och då är jag klar med att ändra den här, trycker på krysset och återgår till huvudeditorn.
Då jag är klar kommer jag ge ett nytt namn åt det här. Och den kommer sen att sparas som ett nytt videoklipp.